Jag är avstängd igen, Facebook. Jag tänkte om det kunde vara någon som kunde länka ut mina filmer ifrån YouTube. Jag gjorde ingenting. Jag beställt en sån här jävel som går på batteri. Ja, inte batteri, han går ju på bilbatteriet. Som blåser värme upp här ifrån cigarettuttaget. Så jag får den här kondensen snabbt. Det blir mycket. Det blir skitmycket. Och sen har jag ska ta en sån här. Här inne har jag ingen frostvakt om elen går. Då har jag elen. Så jag måste ha någon batteridrift där inne. Men det finns ju för fan inga batteridrift. Skitsvårt att hitta såna. Jag behöver inte med en 12 volts batteri som sitter på. Som går på batteri. En sån här värmefläkt. Det finns inte. Ja, du vet, det kräver så mycket kräm. Jag håller på och letar efter det. Om strömmen går länge så måste man gardera sig. Jag har tänkt till lite. Egentligen skulle man ha ett elverk som man får ström så man får upp vatten också. Jag har inte kollat på det här riktigt än. Jag vet inte hur mycket kräm jag ska ha. Elverket. Då måste man ju ha något dieselverk eller bensin. Det går inte att köra med el. Och få el. Nej, det är meningslöst. Det finns ju säkert något. Men det måste man ju köra. Ska man ha diesel hemma? Eller bensin? Bensin har man ju alltid i gräsklipparen. Om elen går. Nej, för jävligt. Alltså, man ska hålla på och titta på sånt där. Och även rörelsesensorer. Som går igång. När man går förbi, det gillar jag, vet du. Det är skitbra, vet du. Och sen omvandlar det från bilen. 220. Och 12 volt cigarettuttaget på biljäveln. Såna grejer, det gillar jag. Titta vad tjock han är, den där jävla aspen. Nu ska vi se hur han ligger på. Den här är inte, han är bara barnet, men han är ju också i vägen. Men det är den här som är värst. Nu slår vi dit den. Där. Här ska vi mäta ifrån. Så tar vi fram måttet. Ska vi se. Jag ska lägga ifrån mig mobilen så det inte. För som han stannar vill jag lägga ner på backen. Det var svårare än jag trodde. Den här är grov, vet du. I fasen. Och det är någon halv meter. Det räcker armarna inte till. Och när en stor fiskar talar om. Hur stora fiskar han får. 250, 150. 150 plus. 91. 150 plus 91. 150 plus 91. Det är 249 centimeter. Det är fan med mycket på en asp alltså. Den där är ju bara barnet. Men de står ju så dumt på vägen här. Den där är alltså. Jag ska barka den där fan. Jag skiter i vilket. Jag måste göra det. Och sen vart han ramlar sen. Han kommer ju att ramla över vägen. Han lutar ju över vägen. När han går av sen någon gång. Men det är en annan historia. Skitsamma. Jag får väl reja någon som kommer hit och öppnar upp vägen för mig. Jag måste tänka om sig och kring sig, vet du. Då har man ingen för att vänta in i det sista, vet du. Det är dumt. Jag ska ta och hugga upp den där jäveln så han torkar. Eller också bara hål i roten och salta. Men jag vet inte om det tar hela roten saltet. Då måste man bara hela jäveln. Så kopparspik är bra också. Det tar ju tid. Det är bättre att barka runt om. Det tar i alla fall en 5-6 år. Sen kommer han väl någon gång. Det är bra om det kommer bitvis. Men det gör du ju aldrig. Så man kan kasta den grenarna. Den fan, han pluggar ju vägen ganska bra.
Jag tänkte till lite en kamrat. Det är väl inget fel att göra det. Och gran han, med vilda gran. Så vi tar sekretörn och tar den lite grann där så han inte går av. Men jag tror han klarar sig, han har rotat sig där. Jag tror det. Det känns bra när han räddar en gran. Jag tycker det. Jag njuter inte av att hålla på och ta sönder trän. Det är ju det är ingen glädje. När man blev blockad i en månad. Man hade kamrater och kunde de ha sett hur man länkar filmen till dem. Då kan de länka ut den, för den kommer ju från... Jag får lägga allting på TikTok. Det är mycket bättre TikTok. Det är mycket mer information med. Jag förstår inte att de bara blir uppskrämda. De får ingen information om de inte har TikTok. Det är massor med amerikaner som är med i TikTok. Och beskriver läget ifrån krigszonen. Helt annorlunda än de man får ifrån... vad heter han? Paasikivi och den andra överslöjtnanten. Det är en jävla massa överslöjtnanten nu för tiden. De är dyra i drift, ska ni veta. För de jobbar ju så... De har ju 8 timmars arbetsdagar ibland. De kan ta ut jävla mycket pengar då. Ja, det är helt sjukt. Det är shorttid och allting. Ja, vi kan sova tryggt. Det vet du fan. Inte med sådana jävlar som... Det var annat förr när vi hade... När vi var alliansfria. Då kunde vi sova tryggt. För då hade vi ingen militär som var med i någon jävla gäng som... anfaller hela tiden. Fast de säger att de inte gör det. Det är snart... oljan är slut för Biden nu. För nu kör han ju slut på sin oljereserv hemma. Då jävlar... Då blir det Venezuela. Eller också blir det till och med Saudiarabien. Ligger risigt till. Alltså oljeländerna ligger risigt till. Som inte följer manus. Och Sverige backar ju upp det här systemet. Det har vi aldrig gjort, skulle vi inte ha gjort förut, i alla fall inte öppet. Fast Wallenberg, han vill ju ha det. Han backar ju upp det 100%. Han ville till och med ha krig, Wallenberg. Han tjänar ju pengar på vapen. De där tre produktiga som inte finns. De vill inte synas, fast de är tvungna nu för att nu har de blivit synliggjorda så många gånger. Så det är bara att man... Och sen är näringslivschefen, det är Jakob. Han var tvungen att ta över, vet du. För de andra hade inte riktigt rent mör i pjuspösen. Vertén och grabbarna. Alltså Vertén, vet du, Electrolux. Den flinande grisen. Fan. Ja, men de jobbar ju i privat sektor. Ja, men då har det ingen roll för att... Den privata sektorn måste ju ha staten som levnadsplanka alltid. Så de kan inte komma och snacka skit om staten heller. Och staten ska väl inte äga allt, men när den här fondkommissionären Norman sitter i smeten med Anders Borg och kommer ut och säger att vi ska inte äga banker, vi ska bara kontrollera dem. Ja, men när ska de börja göra det? Du kan inte kontrollera privata företag, inte ens företag. Det finns något som heter aktiebolagslagen. Den stoppar all jävla koll. Kalle med kollen. Till och med kooperativa banker. Det är Persson sitter och grisar. Som jag delägare i. Samma där. Simpel igen. Skicka in en flugjävel. Vad hette hon? Bondesen. Hon var socialdemokrat. Den gamla skolan. Jens Otto Krag, han var riktigt sosse, vet du. Han tog hit, han bjöd in Khrushchev. Sen var Erlander tvungen att göra det också. Och tjata om Raoul Wallenberg hela tiden. Khrushchev, han var till vansinne på det där tjatet. Men han har sagt att, vad gjorde de andra bröderna under kriget? Vad gjorde de, vad höll de på med? Det gjorde han väl också. Men, det är gammalt nu. Men det vore bra om man kunde göra upp med det förflutna. Det gjorde ingenting som sagt. Det kunde man göra själva. Det är ungefär som Bernadotte och sen Silvias ursprung.
Det klickar ju till som sagt i München. Nu tjatar de om det jävla München-dramat med. Då tar de upp det igen. Då kan de tala om också hur vad adelsfrälsen det klickade till då. Vad de höll på med under kriget. Ja, sommarlatt då. Det kan de inte ta för tala om för folket. Att de var de värsta, det var den värsta sorten. Som sitter i fortfarande och styr världen. Det är för jävligt alltså. Egentligen. Fan. Det var ju så lämpligt att den där kungen råkade ut för en flygolycka. Det kan ju också ha varit tillverkad. Den där. Han hade så mycket skit på sig att han kunde inte bli kung. Det är lite Diana över det hela. Och MI5. Eller är det MI6 det heter? Då är vi tjockgrabbarna, vet du. MI6, det är ett XY, vet du. Och vi chockar bara en kopia av. Det är många de har mulat med det där. Vad heter det? MXY heter det. Nu kan vi det, kamrater. Det är inte farligt att lägga ut det här. Det är bara en idiot som håller på att snacka. Nu kan vi det.